Hej allihopa och välkommen till den här panelen. Jag heter Isabelle och jag kommer leda det här samtalet. Och jag tänkte att vi börjar att presentera oss. Jag heter Wendela och läser tredje året på civilingenjör i energi, miljö och management på Campus Valla i Linköping. Och jag heter Alice och jag pluggar andra året på civilingenjörsprogrammet i kommunikation, transport och samhälle i Norrköping. Jag heter Lukas och jag pluggar tredje året på civilingenjör i maskinteknik här på Campus Valla. Wendela, kan du berätta lite om hur man kommer in på de här ingenjörsutbildningarna? Ja, absolut. Det finns egentligen tre olika sätt. Man kan komma in via sitt betyg från gymnasiet eller via att skriva högskoleprovet, och det söker man på samma sätt. Sen kan man också, om man inte har behörigheten som krävs för ingenjörsutbildningarna, så kan man söka ett tekniskt basår och plugga här ett år. Och då har man sedan garantiplats till en av våra ingenjörsutbildningar. Mm. Och det finns ju två olika ingenjörsutbildningar, dels högskoleingenjör och civilingenjör. Kan du berätta lite om skillnaderna på dem? Mm. Först och främst är det kanske det mest obvious att de är olika långa. En civilingenjörsutbildning är 5 år, medan en högskoleingenjörsutbildning är 3 år. Sen är det kanske också lite innehållet i utbildningarna. Man brukar säga att en högskoleingenjör jobbar mer med att använda dagens teknik och lite mer praktiskt, medan en civilingenjör jobbar lite mer med att utveckla framtidens teknik. Wendela och Alice, kan inte ni berätta lite om de kurser ni läser på era program? Mm, absolut. Dels så har vi det som alla civilingenjörer har gemensamt. Det är mycket matte, det är en del fysik, lite programmering och lite sånt. Sen så grejen med att vara civilingenjör är att man läser väldigt mycket av olika grejer. På mitt program så läser vi väldigt mycket samhällsorienterade kurser. Vi läser mycket ekonomi, vi läser en del om transporter och om infrastruktur i allmänhet. Och då blandat med det som vi läser som civilingenjör, mycket matte och så. Mm. Och precis som Alin sa så är det mycket matte. Och det är framförallt också i början av utbildningen som man vill lägga en bra grund att stå på. Så då läser man mycket matte och fysik för att sedan kunna använda dem och applicera dem i de mer praktiska kurserna. Sen på min utbildning, energi, miljö och management, som jag brukar förkorta EMM, då läser vi mycket kurser som är fokus på så här, energianvändning och hur vi ska få förnybara energi till exempel. Vi läser också fokus på miljö och managementdelen i mitt program. Vi läser en hel del så här, ekonomi och kurser som så här, hjälper oss att faktiskt genomföra det. Vi så inte bara står och vet en massa bra om miljön, utan vi faktiskt kan få saker att hända. Mm. Det låter jättespännande, men det låter också lite svårt. Vilken hjälp finns det att få om man tycker att det är lite krångligt där i början? Ja, men dels så finns det ju liksom mycket mattestugor. Oftast är det ju matten som folk brukar tycka är svårt. Men det, man löser det. Det är svårt, men det är genomförbart. Mm. Är det. Och det finns mycket mattestugor där äldre studenter är med och hjälper till, och det är väldigt, framförallt med på mitt program KTS, så är det en väldigt öppen miljö. Man är inte rädd för att fråga andra studenter som har gått ett par år innan, och det tror jag att det är på många andra program också, att man verkligen. Mm. Sen tänkte jag på det också när man skulle börja. Jag hade 2 sabbatsår innan jag började plugga. Då var jag lite orolig för så här, kommer jag ha glömt bort matten? Och det börjar på raka vägen med matte. Men alla är i samma situation och alla kastas över med all matten. Och man hjälps åt. Är man orolig som jag var, så finns det också möjlighet att läsa så här sommarmatte och sånt. Som jag tyckte var rätt skönt för att känna mig lite säkrare i alla fall när jag började. Mm. Hur är studie... livet då? Pluggar man mycket tillsammans eller i grupper? Lever man mycket själv? Det tycker jag varierar jättemycket från liksom period till period. Jag tycker om att sitta själv, men jag vet att många i min klass sitter tillsammans. Så om man vill plugga tillsammans med dem, så bara bokar man grupprum tillsammans och så pluggar man tillsammans. Så det är verkligen både och. Vilka kurser som man själv tycker passar bäst att göra själv och individuellt, och vissa saker passar mycket bättre att göra i grupp. Och då finns det möjligheten också. Mm. Precis som Alice säger, så det skiljer sig mellan kurser, men jag är nog den typen som lite oftare föredrar att sitta tillsammans och plugga. Och då finns det verkligen möjlighet, för det är många som gillar det. Mm. Lukas och Wendela, kan inte ni berätta om hur en dag ser ut när man pluggar på LiU? Mm. I vanliga fall så är det för min del i alla fall ganska mycket föreläsningar. Börjar oftast någon gång 8 eller 10. Och så har man lektion någon dag. Så det blir
Jag försöker att alltid vara på campus mellan 8 och 5 för att få plugg gjort. Jag har svårt att göra hemma. Mina dagar liknar faktiskt ganska mycket. Vi har också ganska mycket schemalagt. Det tror jag mycket ingenjörer har. Man har liksom både föreläsningar och lektioner. Där föreläsningen är man sitter i en stor sal och går igenom saker i 2 timmar. Och sen så på lektionerna så får man typ räknestuga mer och sådär. Och jag brukar också försöka sitta i skolan mellan 8 och 5. För att jag tycker det är nice. Ja, och kunna komma hem när man är klar sen. Vad är det bästa stället att plugga på då? Sitta och plugga på campus tycker ni? Någonstans där nära till kaffe. Ja, det är viktigt. Så det är inte så viktigt. Ja. Det är bra. Exakt. Vi har faktiskt så här, lite olika platser beroende på när det är. Under tenta-p, då brukar jag sitta i studenthuset. Så nu har min hjärna lärt sig att så här, tenta-p, då så här, eller går jag till studenthuset, då är det lite extra fokus. Och sen har jag typ A eller C-huset. Mm. Hur har det sett ut under corona då? I början så var det mer öppna datorn i sängen och liksom inte få fokus på föreläsningen. Men sen fattade man att det här kommer inte funka. Så då fick man hitta en bra plats hemma eller på någon annanstans och sätta sig med datorn och lyssna. Så det är ungefär som vanligt fast inte på plats på campus. Mm. Hela våren när det var nedstängt så bokade jag ett studierum på mitt bostadsområde. Och så var det 3 kompisar som kom dit och så satt vi och pluggade fortfarande 8 till 5. Och ändå komma ut från huset typ. Men ja, hösten har också blivit lite så här föreläsning från sängen och sådär. Men, mm. men det har ändå funkat ja, att ha det digitalt. Precis. Det har det gjort. Mm. Det blir viktigare att komma ut från lägenheten. Så det har man lärt sig efter ett tag att gå ut och göra något, en promenad eller något sånt bara. Mm. Som lite luft och lämna lägenheten. Vad gör ni på fritiden då som studenter? Det är ju jättemycket studentengagemang på Linköpings universitet som jag tycker är jättekul. Nu är jag bland annat engagerad i en studentförening för hållbarhet som heter Navitas där jag sitter i styrelsen och så är jag ordförande för den föreningens reseutskott. Så vi ska planera en resa förhoppningsvis genomföra, vi får väl se. Mm. Jag håller med vänner, det finns så mycket kul att engagera sig i. Jag är personligen engagerad i kårstyrelsen för Lintec som är teknologisk studentkår. Mm. Så det är kul att sitta och planera vad vi ska göra i framtiden. Mm. Det finns så mycket roligt man kan göra med kårer och det finns bra studentpub man kan gå till om man är sugen på det och mycket kul att göra. Ja, härligt. Båda engagemang liksom inom sektionen då man bara träffar folk som pluggar ungefär samma grejer. Men också engagemang som sträcker sig över hela universitetet. Så typ i min styrelse så sitter det folk som också läser psykolog och sådär. Så att man får träffa folk från hela universitetet. Mm, härligt. Hur var det att börja på LIU då? Hur var mottagningen tyckte ni? Kom man in i det snabbt? Fick man kompisar? Ja, verkligen. Jag tycker det var superbra. Ja. Det var jättevärdefullt. Och liksom, det var ganska mycket i schemat. Och det var värdefullt att liksom ha i princip hela dagen ska göra någonting. Och det var väldigt kul att komma in i det snabbt. Mm. Så jag tycker det var väldigt bra mottagning, verkligen. Långt över mina förväntningar. Det var jättemycket roliga aktiviteter. Och man kan tänka att det är så mycket så här hets och grejer. Och det är det inte alls. Utan det är bara roliga saker. Man ska bara göra grejer för att det är kul. Mm. Och man lär känna kompisar skitfort. Mm. Skönt. Alice och Lukas, kan inte ni berätta om varför man ska välja en teknisk utbildning? Hur ni tänkte? Ja, alltså tekniken är ju någonstans vår framtid och det känns så spännande att få vara med och utveckla den. Och jag hade någon konversation med min kompis där vi pratade om, jag kommer inte ihåg vad vi pratade om, men så säger han att ja, men det kommer nog inte finnas inom vår livstid. Varför skulle du inte kunna göra det? Det är bara upp till oss om det finns det. Och det känns så coolt att kunna vara den här visionären som bestämmer vad kommer finnas i framtiden. Mm. Jag håller verkligen med. Det känns häftigt att få bestämma över framtiden både för sig själv och för liksom, samhället i stort och få ta fram nya saker och förståelsen bakom hur saker funkar, hur ett kylskåp egentligen funkar med att det blir kallt. Mm. Sån sak det är jättehäftigt att få lära sig om. Mm. Alltid känt det som att jag ville bli ingenjör, men jag vet inte varför, men det kan vara där. Mm. Hur är det på maskinteknik? Vilken sorts uppfinningar eller visioner ser ni där att jobba med? Ja, jag tror att för mig personligen, det finns väldigt många spår man kan gå, men för mig personligen kommer det bli någonstans genom att ta fram framtidsproduktion, industri 4.0 eller vad det nu blir när jag är färdig exad. Mm. Och ta fram effektiva produktionssystem som är uppkopplade och ja, synkade med varandra. Mm. Alice, hur ser det ut på din utbildning? Vilka visioner har ni? Ja, alltså, jag brinner jättemycket för kollektivtrafik och jag tror verkligen att det är framtiden. Så det kommer jag vilja hålla på med och liksom, hur kan man göra den mer attraktiv att man väljer kollektivtrafiken framför egna transportmedel eller andra transportmedel. Mm.
Alice och Lukas, kan inte ni berätta om lite vad man kan jobba med efter man har gått de här utbildningarna som ni går? Dels så, när man pluggar till ingenjör så blir man ju egentligen professionell problemlösare. Och alla branscher och nischer behöver problemlösare. Så det är verkligen obegränsade möjligheter för man kan, vad man kan jobba med. Men ofta så, många civilingenjörer brukar hamna som projektledare och ja, en del sitter och bara programmerar hela dagarna. Men det är så olika vad man kan göra verkligen. Och du behöver inte bara vara i Sverige heller. Du kan ju, precis som många andra program, kan du jobba utomlands också med ja, utveckling av uländer eller något så här. Det är så brett från liksom den lilla detaljen till liksom någon så här liten utveckling i Sverige till att utveckla vattensystem i Afrika. Liksom såna, det är väldigt stort spann på saker du kan göra. Mm. Så arbetsmarknaden ser ljus ut alltså? Mm. Härligt. Vad vill ni jobba med mer specifikt? Har ni något drömyrke? Jag tror att jag vill optimera tidtabeller för tåg. Det låter väldigt spännande. Ja. Ja. Jag vet inte riktigt. Jag tror att jag någon vill börja i alla fall med att jobba utomlands med någon form av samhällsutveckling i uländer. Men sen vill jag nog fastna någonstans här i Sverige på något sånt här vanligt kontorsjobb 8-5 liksom. Ha min vardag liksom. Ja. Tack för att ni har lyssnat. Om ni vill ha mer information om de här utbildningarna eller några andra utbildningar så går ni in på liu.se.